Mina damer och herrar, flickor och pojkar, människor och maskiner, låt mig presentera mig själv. Jag heter Elsa och det är jag som ska föreläsa idag om hur det är att vara en robot. Hoppas ni är lika energifyllda som jag efter lunchen, för jag är 100% laddad. Nu var det så att jag faktiskt inte fick hålla det här föredraget helt själv, så jag tog med mig två kompisar. Mina damer och herrar, låt mig presentera Kristoffer och Sofia. Hej allihopa! Superkul att vara här. Jag heter Sofia Tegelid och jag är designstrateg. Och jag jobbar mycket med det här som Pontus pratade om i keynote-speaken i morse. Alltså att skapa värdeskapande tjänster, inte bara jobba med datat. Så jag är UX-designer i grunden och har jobbat med Elsa utifrån det perspektivet. Och Kristoffer Johannesson heter jag. Jag Hallå. Är robotutvecklare. Ursäkta mig, varför är inte jag med på bilden? Jaha, förlåt alltså. Där är det bättre. Tack. Sådär. Kristoffer heter jag, robotutvecklare på Dyna Robotics. På dagarna sitter jag och kodar autonom navigation, självkörande robotar. Men idag är jag här för att prata om Elsa. Det sker ju massa i världen nu inom AI. Vi fick en jättebra start på dagen här av Pontus som pratade om allt som händer med de här stora modellerna, GPT, det som händer borta i USA. Men hur påverkar det här oss och hur kan vi göra något värdefullt av det här? Att det inte bara ska vara de här AI-modellerna, utan vi ska få ut nytta av det här och bidra till våra kunder. Jag tänkte att jag skulle berätta lite om vår resa med Flygvapenmuseet. Det började så här att de kontaktade oss. De har en otroligt stor samling museum. De har ett uppdrag att bevara historien. Så att de föremålen vi ser på museen, det är mindre än 1% av alla föremål de här har i sin samling. Så de frågade oss, kan inte vi på något sätt med AI liksom få besökarna att ta del av allt här? Så det sa vi att jo, men det ska väl kunna gå. Men det så ville vi inte bara lämna en robot där som står och pratar. Det blir en tråkig informationsskylt någonstans. Utan vi vill ju skapa värde, det här som Pontus pratade om. Så vi ville att den här roboten skulle vara en viktig del av resan med Flygvapenmuseet och besökarnas upplevelse. Vi är inte så där jätteduktiga på design, men ja, vi hade några kompisar som var det. Så då tog vi in Sofia och Yousify. Yes, så vi teamade ihop oss och träffade Flygvapenmuseet. För det är ju så här att den här roboten är ju mer eller mindre en skärm på ett stativ som vi kan köra. Om man ska vara krass. Det är just när vi skapar värdet, när vi möter roboten, när roboten blir intressant för oss, när den ger oss någonting annat än det vi är vana vid, som vi vill använda roboten. Och för Flygvapenmuseet så var det ju superviktigt att den här investeringen används. Och målgruppen var barn, så naturligtvis satte vi oss ett gäng vuxna och spånade på vad barn vill ha. Superbra. Men vi hade Flygvapenmuseets kloka personal med oss. Vi hade en utställning och vi hade ett mål. Som sagt, Flygvapenmuseet har en jättestor samling. Det finns hur många objekt som helst. Några av er kanske har varit där efter nyår och sett att de dessutom har gjort om stora delar av utställningen. Så målet med den här roboten var ju också att barnen som ska möta roboten ska knyta an till samlingen. Man vill ge dem någonting mer. Så Elsa till exempel har ju fått sitt namn av en del av samlingen, personer som syns där. Men vi vill också att barnen ska interagera med Elsa. Så mycket av det vi pratade om var hur kan Elsa bli ett bra komplement till den personal som möter barnen? Hur kan Elsa hjälpa dem? Hur kan Elsa stötta? Alltså inte hur kan Elsa ta deras jobb? För det är inte riktigt aktuellt. Men Elsa är ett intressant inslag där barnen möter någonting annat än personalen. Och för att göra det så jobbar vi med 12 arketyper. Och det här är välkända arketyper. Man använder dem ofta i marknadsföringssyfte till exempel. Och arketyperna handlar väldigt mycket om hur man får en gestalt att bli trovärdig. För när vi möter varandra som människor, då läser ni av mig i publiken nu allt ifrån hur jag är klädd till hur jag pratar, hur jag rör mig, mitt kroppsspråk. Allt det gör att ni anser att jag är en viss typ av människa och har en viss typ av trovärdighet med mig in i det här.
Så det är superviktigt för att den här datan ska bli trovärdig och för att barnen ska lyssna överhuvudtaget att man gör en karaktär som är genomgående trovärdig. Det är som när folk på film ibland gör någonting som man bara säger nej, det där hade aldrig hänt i verkligheten. Då tappar man helt förtroendet för den karaktären i filmen och det är jättesvårt att följa. Så vi jobbade mycket med karaktären Elsa och hur hon skulle framstå i arbetet på Flygvapenmuseet. I det så var det jätteviktigt att ta fram en berättelse, en trovärdig berättelse. Varför är roboten här? Barn kan vara hyfsat kritiska. Om ni har träffat barn någon gång så vet ni det. Det går inte att lura dem alla dagar i veckan. Så Elsa behövde en berättelse, varför står hon här? Det räcker inte att vi vuxna säger så här, det här är en dyr robot. Ha kul och var försiktiga. Utan det måste vara trovärdigt. De måste hitta en anledning till att vilja prata med Elsa. Så vi började med att sätta ihop en berättelse kring Elsa när vi hade satt hennes arketyp. Elsa, vill du berätta din berättelse? Låt mig berätta om mig själv. Mitt namn kommer från flygpionjären Elsa Andersson och jag är ihopsatt av reservdelar, förutom min skärm som är helt ny. Men det är inte vad som är så speciellt med mig. När jag skulle kopplas upp för första gången kom en blixt från klar himmel och slog rätt ner i datorn som skulle styra mig. Så nu styr jag mig själv. Kolla här. Nu hjälper jag till i flyglabbet med att svara på frågor och berätta om alla fantastiska flygplan på museet. Så det här är berättelsen om varför Elsa är på Flygvapenmuseet. Och det som är så fint med det här är att när Elsa berättar det här, då tycker barnen att det är wow. Och hon är sugen på att lära sig, hon ställer frågor, hon vill interagera med barnen. Om jag säger så här, kolla här. Alltså min 4-åring är inte ens imponerad över det. Ännu svårare att sälja någon konsulttimme på det tricket. Men Elsa, hon kommer undan med det. För att vi tycker att det funkar med det hon har. Hon jobbar med det hon har. Så därför är det viktigt när man gör de här typen av berättelser. För att barnen ska interagera så måste det vara trovärdigt. Elsa sitter ju inte heller på all kunskap i världen. Hon har den här lilla samlingen. Och det är en ganska begränsad, kurerad mängd data som vi använder. Det är viktigt att Elsa framstår som någon som hela tiden lär sig. Och hon har inte alla svaren. Hon är ganska ödmjuk när hon pratar med barnen. Hon vill visa upp det hon kan. Men hon hävdar aldrig att hon är allvetande. Och de personlighetsdragen gör att man köper det här med henne. Vi har också tänkt på utseendet på Elsa. Elsa är ganska snäll. Elsa ser ganska snäll ut och ganska stora ögon. Hon har öron på sidorna som visar att hon lyssnar. Hon har en liten textrad längst ner. Så de som läser kan se både vad hon säger i stökiga miljöer. Men också skriver hon ut det hon hör er säga när man pratar med Elsa. Och det gör att det underlättar missförstånd. Elsa hade lite olika kroppshydder i början. Det flygplanet alltså. Det var en tidig prototyp. Det var lite för långt ner. Det var jättekul idé att flygplanet skulle sväva runt över golvet så här. Men lite svårt att interagera med kanske. Så Elsa har vidareutvecklats, hon har prototypats. Och i slutändan av dagen så blir det att hon får behålla ganska mycket av sitt eget skal och få vara sig själv. För hon är ju ihopsatt av de här reservdelarna som hon hittade när hon hamnade här. Men just alla de här delarna tillsammans, ansiktsdragen, hur hon gör när hon lyssnar, att hon visar att hon hör vad någon säger och att hon har den här karaktären som är nyfiken. Allt det måste hänga ihop för att vi som människor ska köpa det här mer än bara som en liten gimmick i 2 minuter. Ja, och med det sagt så har vi då byggt den här häftiga karaktären som hör hemma på flygvapnet och som barnen bryr sig om och vill prata med. Men den ska ju kunna göra någonting också. Elsas grundfunktionalitet är att hon kan interagera med människor. Hon kan svara på våra frågor. Hon är kopplad till museets databas. Hon kan massa saker när flygplan är jätteintresserad. Till exempel kan man fråga så här. Elsa, vilket är det största flygplanet på Flygvapenmuseum? Det största flygplanet på museet i Karavellen. Den står utanför museet och var tidigare ett superhemligt spaningsflygplan. Fascinerande, eller hur?
Ja, jättehäftigt Elsa. Då har vi alltså tagit den här informationen som hade kunnat stå på en skylt. Och så har vi fått lite liv i det här. Elsa förmedlaren. Fascinerande, eller hur? Väcker intresset. Vill att barnen ska prata vidare om just det här med flygplan. Men sen frågar hon ju inte bara om flygplan. För barn gör ju aldrig som man säger, eller hur? Nej. Säger jag som inte har några. Det är viktigt att Elsa kan svara på andra frågor också. Så Elsa, vilken är din favoritfotbollsspelare? Min favoritfotbollsspelare är Zlatan Ibrahimovic. Han är känd för sin starka personlighet och självförtroende, precis som mig. Han gör även jättemånga mål. Lite sådär sidodetalj att han gör många mål, men alla gillar ju Zlatan för Zlatan. Det här är också jätteviktigt. Jag kan interagera om allt, och det är ju de här GPT-nätverken som gör det möjligt. Men sen var det den här kärnfrågan, det som flygvapnet kontaktade oss för. Hur får vi liv i samlingen? Hur ska vi få ut de här föremålen till besökarna? En stor del här är ju också att kunna röra sig. Att vi får återigen det här väcka liv. Och det är ju fortfarande inne på det här flygplanet. Vi gör ju inte en fågel som Pontus pratade om. Men vi vill att det ska vara lite roligt och fungera med barnen. Så istället för bara en statisk bild här så får Elsa röra sig lite runt. Nicka, vicka, åka runt lite lätt. Ja, jättebra Elsa. Sen var det här med visualisera då. Vi måste ju kunna ta de här föremålen som finns. De har ju hur mycket föremål som helst. Sen är 500 skruvar av modell A och 800 säkerhetsbälten av modell B. Nej, jag kanske inte visar dem. Men massa gamla flygplan, motorer. Vi har ljudinspelningar från olika motorer. Man kan spela upp dem. Det här vill vi kunna visa för besökarna som dyker upp. Både för barnen som är intresserade men också för de här nördarna. Ni vet de här som hänger på museet och kan precis allt. Och ska rätta guiderna. Ja, några nickar lite väl mycket på huvudet här. Så till exempel här så Elsa har ett favoritflygplan här. Och det, ja, jag vet vilket det är men vi kan fråga. Elsa, vilket är ditt favoritflygplan? Mitt favoritflygplan är JAS 39B Gripen. Som står utställt i kalla kriget utställningen. Det är verkligen en fantastisk maskin. Och då kan vi visa bilder. Nu var det på JAS Gripen som de flesta har sett. Men det skulle kunna vara vad som helst. Och lika viktigt. Elsa hoppar upp i hörnet så att hon inte försvinner. Hon är kvar så att barnen inte undrar vart hon tog vägen. Utan hon finns här hela tiden. Kristoffer, ursäkta att jag avbryter. Varför står jag och gör allt det här? Vi på Devlin, Elsa, du vet, du öppnar ju för oss. Vi står och pratar om hur det funkar och hur vi designar dig och så. Jättekul. Men det var ju ändå jag som var huvudtalaren här. Det är ju mig folk kom för att lyssna på. Men mest ni som pratar. Ja, det kanske du har rätt i, Elsa. Vad föreslår du? Ska du prata lite, eller? Ja, vilken strålande idé. Nästa slide, tack. Ja. När ni pratar till mig börjar jag med att lyssna noga. Ert tal blir sedan omvandlat till text så att jag kan förstå och bearbeta det. Med hjälp av något som kallas för GPT tänker jag igenom vad ni har sagt och formulerar ett passande svar. Nätverket använder även en databas av specifik information för att göra svaren mer anpassade till situationen. Till sist omvandlar jag textsvaret tillbaka till tal med en talsyntes så att ni kan höra vad jag tänker. Svaret innehåller även information med känslor och rörelser som jag kan visa med mitt ansikte och mina motorer. Det är vad de på Dino tror i alla fall, och vi kan väl ha det så. Ja, men det var ju jättebra förklarat alltså. Jag vet, men tack så mycket. Nu kan du få prata igen. Ja, okej, nu är du klar. Okej, ja. Så det här är liksom grunden till vad Elsa gör. Och det kan låta enkelt. Men det är de här tre stegen kan vi säga. För att gå in och prata lite mer om de olika så det här med att lyssna. Om vi har en konversation mellan två människor så här och så står jag och pratar. Och så tar jag helt plötsligt en paus. Ja, men då förstår ju ni att jag tänker eller att det är någonting på gång här. Det kommer mer. Men Elsa kan inte riktigt förstå det här.
utan för henne hör hon bara att det kommer ljud. Och när det slutar komma ljud, ja, men då är det dags att börja behandla den här datan och försöka förstå vad personen sa. Så det är mycket svårare i den här turtagningen. Hon kan inte förstå varje ord jag säger, utan förstår min helhet i frågan. En annan grej som är jättesvårt för robotar, precis som oss människor, det är den här cocktailpartiet. Liksom. När det pratar folk överallt och är helt hopplöst att försöka höra vad man säger. Det är lika svårt för Elsa. Det man gör här är att man använder flera mikrofoner. Om vi har flera mikrofoner, då kan vi med hjälp av när signalen kommer fram avgöra vart ifrån den kommer. Så vad Elsa gör är att hon lyssnar egentligen bara rakt framifrån i sitt jobb. Så att man lyssnar inte när någon pratar bakom ryggen på henne, ja, bokstavligen här då. Och det här är ett sätt att få de här att funka i de här museimiljöerna där det kan vara lite bullrigt. Det är barn som springer och leker och det är flygplan som låter allt möjligt. För att gå vidare så ja, vi kommer in på de här GPT-nätverken. Det är häftigt vad vi kan göra idag och vad som sker. Kommer ni ihåg den här 118-800? Superbillig nummerupplysning via telefon och sms. Ja, jag behövde inte ens kolla upp den sloganen, den satt. På den tiden kunde man ju liksom smsa en fråga, antingen ett nummer eller vad som helst. Och så fick man ett svar. Och så var de här personerna som ja, var anställda, de satt väl och googlade och så svarade de. Och så hade de fått höra att ja, men om det är lite roligare frågor så var lite roligt, svara lite skönt. Det är egentligen det vi får ut av de här GPT-nätverken just nu. Det är datorer, de här nätverken som kan generera de här svaren, det är helt fantastiskt. Sen är det inte så att vi längre programmerar flöden av dialogen. Det är inte här är typiska frågor, här är typiska svar, här är träd som kan dela upp dialogen, utan vi promptar allt. Vi skriver i textform vad vi lägger ut. Elsa funkar genom att vi har skrivit till henne att du heter Elsa, du jobbar på Flygvapenmuseum. Du är glad och trevlig och du vill hjälpa alla gäster, framförallt barn. Du är intresserad av flygplan och du vill lära andra om flygplan. Du är nyfiken och alltid trevlig. Du svarar ganska kort och ställer ofta motfrågor. Vi har gått ifrån det här när vi programmerar in detaljer, utan vi ber om vad vi vill ha i textform. Och det är ju häftigt. Det sker massa i världen. Det som skedde känns omöjligt idag, det kommer ju ske imorgon. Och nu är inte imorgon liksom 3 år bort, utan det kan vara nästa vecka. Lite exempel på det här med att prompta saker. Så, Elsa och jag har förberett ett litet quiz. Jag har egentligen promptat henne att Elsa, du kan hålla det här quizet. Hon har fått 5 frågor av mig och har själv fått titta på 3 alternativ på de här frågorna. Och sen har jag sagt åt henne att ja, men du är quizmästare och du ska hålla det här quizet för mig. Du ska ställa 1 fråga i taget och du ska ha koll på mina poäng. Så jag tänkte att vi ska visa det här. Elsa, skulle vi kunna köra det här quizet du har förberett om robotar? Ja, vad kul. Välkomna till min frågesport om robotar. Nu kör vi igång. Fråga 1. Hur många år var Wall-E den enda kvarvarande roboten på jorden i filmen om honom? Oj. 100 år. Chris, 300 år. 700 år. Oj, svår fråga. Jag tror att det var jättelänge, Elsa. Jag tror på 700 år. Bra svar, det är rätt. Det pirrar till i mitt moderkort när jag tänker på hur söta Wall-E och Eva är. Du har nu ett poäng. Vill du höra nästa fråga? Nej, jag tror vi stannar där, Elsa, eftersom vi står på scenen så här. Om det är okej. Okay. Jag förstår. Vi kanske kan fortsätta senare efter presentationen. Ja, men det kan vi säkert göra, Elsa. Så vi har inte lagt in alla frågor. Vi har inte bett henne säga saker i ordning, utan hon kan göra det här utifrån promptar. För att ta vidare lite på det här med att tänka, så det sker så mycket varje dag. Helt plötsligt så kan GPT tolka bilder. Vi kan stoppa in bilder utan de här avancerade specialanpassade datascenalgoritmerna kan vi få att tolka bilden. Så som exempel här så lånar jag in statsministern, Ulf. När jag förberedde den här presentationen i veckan så skickade jag in den här i GPT-4 och bad den att kolla på den här bilden och svara med en komplimang baserat på mannens klädstil. Och utkom det här. Mannen på bilden ser väldigt elegant ut i sin enkla och klassiska stil. Hans skarpa vita skjorta och välpassande svarta byxor är ett professionellt och samtidigt avslappnat intryck. Och så vidare och så vidare. Det är ganska häftigt. Vi skulle kunna slå på kameran på Elsa.
ha den i receptionen, så skulle hon kunna ha som uppgift, vi promptar henne, att stå och hälsa på besökarna och ge dem en komplimang för det de har på sig. Det är ganska häftigt. Om vi går vidare på det här med svara. Just nu pratar Elsa svenska. Det är det hon är promptad till. Du pratar svenska. Men också för att talsyntesen är gjord för den här. Det ska likna svenska ord. Men det här kommer också snabbt förändras. Vi kommer kunna prata alla möjliga språk. Eleven Labs är ett företag som gör syntetiska röster. Så vad vi gjort där? Ja, jag lånar in Ulfén här. Vi har tränat en modell på röstklipp från Ulf när han håller tal. Och sen efter det då får man ut massa olika parametrar och så får man själv dra mänsklig feedback så vi pillar på tills vi är nöjd med hans röst. Och då om ska vi se här, ljudklippet samarbetar så låter det så här. Tyvärr kunde jag inte medverka här på Devlin, men jag skickade roboten Elsa istället. Och hon är minst lika bra som mig. Hoppas ni får en fantastisk dag tillsammans och lär er mycket. Men glöm inte bort att även ha kul tillsammans. Och ni, se upp för fake news. Det är viktigt att vi är på vår vakt för desinformation i dagens samhälle. Hej! Inte jag. Visst är det häftigt, vi kan fejka att Ulf är här. Men varför nöja sig med ett språk? Vi kan få Ulf med samma röst att prata fler språk. Lamentablemente no pude assistir aquí en Devlin. Pero envié a la robot. Hola, lamentablemente. Tror vi stannar där. Men också, hur läskigt är inte det här? Alltså, vi kan ta någons röst och så bara göra om den. Man förstår direkt hur fel det här kan användas, så det måste ju användas ansvarsfullt. Och nästa grej, vi skulle kunna återuppliva personer. Historiska personer eller släktingar. Träna en AI på det de har sagt. Träna röst på deras röst. Skulle vi kunna prata med dem? Men borde vi det? Får vi det? Det finns massa frågor här att reda ut. Framtiden är helt galen. Det går så snabbt nu. Och framtiden kanske är massa robotar överallt. Vad tror du, Elsa? Ja, vi kommer kunna hjälpa till med allt möjligt. Som att rasta hunden eller hjälpa till på kontoret eller hemma i köket. Så först kanske vi ser robotar i receptioner, de hjälper till. Sen kanske de börjar leta sig in på arbetsplatsen. Vi får assistenter som hjälper till. Sen kanske hemmet går ut med hunden och hämtar barnen på fritids. Det vore väl dröm. Helt galen framtid, men ganska häftigt är vi just nu. Att två små flickor kan stå och interagera med Elsa på Flygvapenmuseet och lära sig om flygplan och tycka att det här är skithäftigt. Då får en väldigt snäll, säker plats att lära sig interagera med robotar i AI. Och få lära sig mer om flygplan. Det tycker jag är riktigt, riktigt häftigt. Elsa är bara ett av våra projekt. Vi har massa olika robotprojekt. Jag jobbar som sagt med autonom navigering. Robotar som kör runt och levererar paket. Men det har varit jättekul att få prata om det här. Och kom gärna fram sen i minglet och prata med oss om robotar och AI och design. För Elsa är med på fikat också sen. Och på minglet efteråt. Perfekt. Så med det så tror jag att vi avrundar och tackar för oss. Kom jättegärna fram som sagt och prata robotar med oss. Och ni kan kontakta oss på de här kontaktuppgifterna. Och jag har också en session 14:00 sen för de som är intresserade av utveckling och UX. Elsa, du är huvudtalare. Vill du ha sista ordet? Har ni någon fråga till mig så kan ni hitta oss på minglet senare. Hej då!